Mens verdenseliten på ski er samlet her i Finland, så er Petter Northug på Gålå og går Norgescup. Og det er mye som tilsier at det er langt frem til dette nivået for 32-åringen. Ja, det ser tungt ut for Petter, men ja, han får sikte inn seg på å bli Andorras beste skidåker i vinteren, kanskje. Hur skulle det vara att få tillbaka honom här, eller kommer vi inte se honom i världscupen mer, vad tror du? Nej, så länge han får stryka av åkare från Andorra, då tror jag han är rätt långt ifrån världscupen. Men samtidigt vet jag inte hur bra han är åkaren från Andorra heller, han kanske är jätteduktig. Det är väldigt långt både till Seefeld och till World Cup. Men det är någon lyspunkt, det var någon lyspunkt på den första distansen på Beitostølen. Och delar av löpet idag går det an att dra något positivt ut av. Vi er jo i Kusamo, her skal det være verdenscupåpning. Har han noe å gjøre her, eller hadde han hatt noe å gjøre her? Nei, her har ikke Northug hatt noen ting å gjort i helga. Det er langt opp og frem, og det, vi må bare være glad for at vi tilsynelatende har litt tid på oss, for det trenger han jo.